Hallå kära tittare! Idag så är vi i Uvaberget naturreservat utanför Tenhult i Jönköpings kommun. Och nu är vi bokstavligt talat precis jämte bilparkeringen. Och så får jag syn på det här. En stor båge som är inkilad uppe i någon slags tipi-liknande konstruktion. Och det är nog bra hög. 6 meter hög kanske. Det som jag tycker var mest intressant av det hela här. Har vi lite pinnar som är staplade. Helt klart något som är byggt här. Och de här små pinnarna som står under den döda lilla stocken. Vet jag inte vad de fyller för funktion riktigt. Men om vi går in här. Någonting som har tillrört marken här. Men här har vi en intressant skylt. Jag ska ta och kolla upp på en backstuga. Jag har inte riktigt koll på det. Men jag har ju svårt att tro att det skulle vara hembygdsföreningen som har byggt en tipi av delvis levande träd i ett naturreservat. Men man ska aldrig säga aldrig. Och jag kan verkligen rekommendera ett besök till det här naturreservatet. Utsikten över Tenhultasjön är helt fantastiskt. Klippet är det nu. Ni får ha det så bra. Så hörs vi nästa gång. Som jag hittar något intressant. Over and out.